Chelin får fan, Chelin får fan dansa eller något. Kompa. Det här vill jag se. Så att jag kommer dricka sig. Ja, du har köpt en sån dämpare. Gud, vad roligt. Mm-hmm. Så värmer upp. Jag vet inte riktigt vad om det här är värt då att överleva, men jag kommer inte komma härifrån levande, så jag funderar inte på det. Alltså, än vad du gjorde i början. Ja, att jag spelade på 3 veckor eller någonting. Går du snabbt kanske? Det är så dåligt. Det var snabba koden. Men nu då? Ja, så kommer den här lilla ljuden som är bortklippt.